Då får vi inviga våra nya fina Thule-klossar. Känns mycket mer stabila än de här Biltema-klossarna vi har haft i 4-5 år. Ja, idag känns det som att vi har landat på en riktigt kanonställe. Sjukt nog så är 2 svenskar. Ingen vi känner. Men här finns badrum, ingen dusch, ingen el. Men wow, när vi rullade in här i den lilla allén och hade detta vackra, man säger, slott framför oss. Det kändes makalöst. Såklart så har vi bokat en vinprovning ikväll. Det får man inte missa när man är här. Det känns som lite av syftet faktiskt. Det ser ut som en häftig gammal militärjeep av något slag i garaget där. Ja, väldigt, väldigt vackert. Och direkt när man kommer ut på baksidan så möts man av de härliga Glera-druvorna. För det är det druvorna heter som man gör prosecco på. Väldigt, väldigt puts på stället här. Här fanns det till och med vattenpåfyllningsmöjligheter. Alltså vilket ställe! Här vill man inte åka från. I alla fall inte ens länge. Ja, men så då. Vilken bra framkomst hit. Du, det här stället gillar vi. Det går inte av för hackor. Nästan en sån känsla som att det är för bra för att vara sant. Vi får väl se. So far, so good. Nu är det bara att Proseccon är god också. Jajamän. Ja, nu har tempen blivit lite mer humanare så här på eftermiddagskvisten eller kvällskvisten närmare bestämt har det blivit. Här har vi suttit och chillat idag sen vi kom vid husbilen. Så jäkla bra. Nu ska vi på lite vinprovning. Häng med. Spännande. Vinprovning i det lilla kapellet. First wine is a Prosecco Superiore di OCG Brut with 6 grams per liter of residual sugar. Skål. Skål. Trevligt detta. Dove il lago si specchia nel cielo, un sogno dipinto dal tempo leggero. Ja, vilken mysig, trevlig provning. Och nu har han kommit in med lite nybakat bröd och lite... Parmesan och inga dåliga bitar heller. Han skämmer bort oss. Ja, det gör han verkligen. Så jäkla trevligt. Guarda divino, le montagne si tuffano giù nell'acqua, una carezza di luce che mai si stacca, ogni pietra qui parla, ogni ombra racconta, e il silenzio canta forte come un eco senza sorte, sotto il limone dove il cuore si perde tra l'onde calme. Ja, vi har landat i 2 stycken. 2 favoritfrits. Där har vi dem. En oerhört trevlig och gemytlig vinprovning. Alltså han var så trevlig, eller är så trevlig. Väldigt mån om alla som kommer hit, och det läste vi ju på Park for Night också, att han har fått jättegoda referenser om att vara så himla trevlig. Han är inte bara mån om sin mark, han är även mån om sina druvor. Allting är ekologiskt. Ett sånt engagemang, man blir ju helt medtagen. Eller Han och hans syster är det som har det här stället, och det är en 1700-talsvilla och det får plats. De har skrivit 20 bilar. Det är kanske lite optimistiskt, men det skulle gå om man tryckte in. Det är nog med att det finns en massa trevliga flaskor här inne. Något som jag älskar är lite motorhistoria. Autocareta. Från 1939 verkar det som, enligt skylten. Så jäkla häftigt. Den har nog sett sin beskärda del av vindruvor genom åren. Har fått lasta och frakta. Så jäkla häftigt. Konsortium Fiat. Var det så det hela började? Ja, det är kul. Ja, alltså vi är ju rörande överens om att det här är ett toppen ställe att besöka, eller hur? Rörande överens. Ja. Det är guldstjärna på alla håll och kanter. Ja, men det är upplevelsen i sig, alltså det är så trevligt att vara här.
Och sen var det ju, han ställde fram nybakat bröd, han ställde fram massa ost och det var lite chips och han frågade om vi ville ha kaffe efteråt och grappa. Och sen när vi gick nu så sa han, ni vill inte ha mer ett glas vin till och sitta utanför? Vi bara, nej tack, det är jättebra nu. För vi har fått så vi klarar oss. Men de glada engelsmännen bredvid, de tog nog med en flaska tror jag. Ja, jättegemytligt och underbart. Och det är hela atmosfären och stämningen liksom. På denna vingården så är det helt magiskt. Och nu väntar vi på, han har ett gäng till, svenskar faktiskt, som kommer hit. Ja. Som han ska ha en liten provning med. Och sen ska vi få gå ner i vinkällaren. Trevligt. Och kika lite mer. Och nu är vi inne i rummet där det händer. God morgon. Vi drar till Slovenien. Det är vårt nya mål. Det är det som är det fina med husbil. Det är bara att sätta sig i stolen, greppa rodret och dra vidare. Men vad känner du för Slovenien nu, Räsling? Ja, men det ska bli jättespännande. Ja. Du har aldrig varit i Slovenien tidigare? Nej, och det var ju faktiskt mitt förslag den här gången. Ja. Det trodde du inte va? Att jag skulle föreslå det. Det är alltid lite kul att prova lite nya ställen. Jag vet att min man älskar att prova nya ställen. Men jag tycker det är lite trevligt också. Även om jag inte är riktigt lika het på gröten som du är. Ja, och det uppskattar jag såklart att du känner så. Jag har varit i Slovenien lite tidigare. Både med husbil och med motorcykel. Och det är ett fantastiskt land. Härliga människor, billigt, vackert. Underbart att köra i. Vi har fått jättemånga frågor av er följare och tittare på vår nya husbil. På allt ifrån hur sängarna funkar och hur batterierna är kopplade och hur mycket ampertimmar vi har och hur mycket paneler vi har. Gör så. Skicka frågorna till oss så ska vi göra en schysst sammanställning när vi kommer hem ifrån vår Europaresa. Det är så att vi lär oss bilen varje dag. Saker och ting vi uppfattar eller saker och ting vi snappar upp helt enkelt. Så är det några frågor ni har, i och med att denna bilen inte finns ute hos husbilshandlarna riktigt än. Kanske när denna filmen släpps så har det börjat dimpa in ett par. Men de växer inte på träd och leveranstiderna är rätt så långa. Jag har hört från vissa som har beställt att det har varit mars-april 2026 som är det senaste budet. Men har ni frågor som sagt, skicka dem gärna till oss så gör vi en sammanställning och en separat video på det när vi kommer hem. Är det fixar-Nisse som är i farten igen? Ja, vi fick en ny erfarenhet igår. De här luckorna är ju jättefina. Och gör man bara så här så vill de inte låsa. Utan man måste putta på dem så här. Och det är ingen stor grej att göra, men det är väldigt lätt att missa. Den fick vi bittert erfara igår innan vi kom hit. Då stod luckan på detta sättet. Och i en snäv sväng så kom hela den här hyllan. För att de här hyllorna är tydligen inte förankrade på de här klackarna. Där är faktiskt ett hål under. Så att i min vision så borde det vara en skruv som sitter underifrån och upp i hyllan. Ja, för det var rätt mycket attiraljer i de här små lådorna som vi har där uppe. Ja, det blev en vansinnig smäll. Men jag tänker som så här. Att man skulle kunna sätta sån här dubbelhäftande Tesa-tejp på de här små klackarna. Bara för att förhindra att den ska glida. Och jag tror att det kommer att göra susen. Det tror jag också. Och vi har ju verkligen försökt med den här bilen att få allting så bra som möjligt så att inte det låter. Och inte det åker omkring. Eftersom, för det första, min man klarar inte av när det låter. Och för det andra så åker vi på lite mer skumpiga, bumpiga vägar just nu. Ja, men så är det ju. Italiens vägar är ju inte kända för att vara de mest välskötta. Det är lite, speciellt på landsvägarna. Även motorvägarna är inte helt till belåtenhet alltid. Men det är ju verkligen ett eldprov. Klarar man Italien utan att saker och ting låter. Och vi är nära. Vi är jättenära. Så nu ska vi se här. Ja, men det är strålande. Easy fix. Och jag vill också bara passa på att säga, för det här är ju någonting som vi har haft problem med i den tidigare bilen. Att när vi åker omkring så när vi öppnar dörren så kommer alla glas ut farande. Och det är därför jag har tjatat om detta, att jag vill ha det här. Alltså så här står det, även när allt annat trillar ut. Ja, alltså så står de det var i sina rader. Alltså.
Så... Det var en klockren investering faktiskt. Inte ett enda ljud ifrån glas har vi haft på den här resan. Inte från tallrikar heller. Nej, för vi har ju även tallrikarna. Ja, det är så jäkla bra. De bara står där de står. Precis så det är tänkt. Japp. Så det är vi nöjda över. Verkligen. Så nu är vi, och om du bara klistrar fast dem där också, så är vi ännu mer nära perfektionist. Precis. Jag har nog aldrig bytt filter i vår vattenkanna för första gången, va? Ja. Så... Och det är bara en sån här liten patron. Och det är ju en kolfilter med en magnesiumtillsats. Så att det blir lite godare, lite kallare. Men nu ska vi upp och kolla på Alessandros vindruvor. Och då ska vi åka den häftiga jeepen som jag snackade om igår. Bara det är ju en ashäftig grej. Is it American Jeep or is it Italian? American. Yeah. See, when finish the World War, America don't bring this Jeep in Italy and transfer in America because it's too expensive. Oh, okay, And, so they left it. Abandoned in Italy this Jeep. And in 1950, the farmer bring this Jeep, and this is the first tractor for the Italian farmer. Wow. How old is it? 1942. Wow. Äldre än min mamma. In fondo al buio della notte brilla forte più delle stelle. Io mi perdo in questo cielo mentre chiudo gli occhi e volo in alto, e volo in alto, e volo in alto. This is the Glera grapes, and also we have the forest. Häftigt. Här står vi nu uppe i familjen Canels 2 hektar vinodling. Här, Ekologisk vinodling. Yes. Han har visat oss en massa saker här på vägen upp och pratat om allting. Samtidigt vi fick en ashäftig tur upp här på berget i hans gamla krigsjeep. Den här lämnades kvar av amerikanerna. Mm. Så den är alltså från 1942. Kändes jättetryggt att åka upp för jättebranta backar. Men det var häftigt. Den klarade riktigt bra. De renoverade den här bilen under covid. Och här har vi då deras familjehus. Sedan 100 år tillbaka. Och här blev det tydligen bombat. Så de har fått bygga upp huset på nytt igen. Var väl under kriget antar jag. Alltså detta här har ju varit en helt magisk upplevelse. Som vi sa tidigare att det var en fantastisk gård och en fantastisk vinprovning med ett sånt engagemang och driv från Alessandro och hans familj. Men alltså nu är vi ju här. Alltså detta här måste upplevas. Det är helt fantastiskt. Vilken jävla... vilket äventyr. Jag älskar detta här. Alltså här uppe på kullen då så har de till 95% gläradruvorna som de använder till att göra prosecco, men även 5% av lite annat varierande. Smått och gott. Smått och gott, ja. Nej, vilken jäkla upplevelse detta är. Här har vi då utsikten ner till byn där vi står. Wow. Så magiskt bra. En sak som jag inte har tänkt på tidigare, men såklart, det är ju rätt logiskt. Han förklarar, de har en väldigt stolthet att om de lyckas att odla sina druvor utan att använda bekämpningsmedel, alltså att de gör det organiskt. Och är det så att de har vinranker och det inte är någonting som växer under vinrankerna så har de använt bekämpningsmedel. Och det är ju rätt så logiskt i sig själv. Du ser ju här, det är ju vildvuxet och han kämpar och han har en sån jäkla passion och stolthet för detta här. Och samtidigt utbildande för oss. Vi tycker detta är jätteintressant. Så att alltid kul att bli berikad med ny härlig info.
Han berättade just precis för mig om de här blommorna. Han klipper inte gräset. Du sa väl någonting om det här att det var ekologiskt när det är gräs under druvorna. Och det finns en insekt som lägger sin nektar och tar av de här blommorna. Och sen när insekten blir lite äldre så äter den av skadedjur som är på rankerna. Så därför vill man inte ta bort de här blommorna, för att man vill gärna att de här insekterna ska finnas i stora mängder så att de kan ta det som man inte vill ha på rankerna helt enkelt. Smart. Mm. Ja, nu är det dags för att dra ner till vingården igen. Den klarar faktiskt detta jäkligt bra, den här gamla jeepen. Så jäkla kul. Ja, till och med så använder Alejandro sina stockar från skogen till att staga upp sina vinrankor. Han använder inte några metallspett eller betongpinnar. Det är hållbarhet ut i fingerspetsarna. Vilken eldsjäl. Älskar detta. Vilken underbar upplevelse. Alltså helt fantastisk. Nu måste vi gå och köpa lite mer vin. Det måste vi göra. Ja, alltså detta är imponerande på så många sätt. Inte bara av att se hur han dubbelkopplar för att hantera den här osynkroniserade växellådan i den Willys-jeepen. Nej, så jäkla kul. Ja, det var riktigt cool. Åk hit. Vi glömde berätta hur mycket vinprövningen kostar igår. Nu köpte vi massa vin och så, men vi räknade ut att jag tror det blir 10 euro per näsa. Och då fick vi massa vin och lite ost och lite kex och lite bröd och lite sånt. Och så en supertrevlig visning också. Och även lite kaffe och grappa efteråt också. Ja, det fick vi det också. Ja. Så att det var ju sjukt värt det. Ja, verkligen. Och sen ändå står man ju gratis här också. Precis det jag skulle komma till. Man står helt gratis här. Man har tillgång till toalett. Man har tillgång till färskvatten och så vidare. Så det är... Ja, det finns ingen anledning. 5 stjärnor. Minst 7000 solar. Och det fanns vattenpåfyllning här också. Så det ska vi göra, för nu vet vi inte riktigt när vi kommer att ha tillgång till det nästa gång. Ja, och som ni alla vet, man använder aldrig slang som man inte vet var den har varit tidigare. Så därför har vi med oss vår egen slang, precis som många av ni andra. Och ett litet sortiment av kopplingar. Gardena har gått på påsen. Massa grejer. Massa grejer. Och här är ju perfekt, för jag tror att detta här är första gången vi använder den gigantiska som vi var i Italien för typ 3 år sedan. Men det var väl skönt att den får komma till användning också. Ja, men precis. Så jäkla smidigt. Perfekt. Och sen då alltid skölja igenom. Det var ett gammalt vatten och sånt i slangen nu, så det vill man gärna få ut. Så. Ja. Och nu gjorde vi inte förra stället. Det var jättetrevligt på alla sätt och vis, men just där så var det en slang precis bredvid där man också tömde toa. Ja. Och då, lite sådär... Då kan ju bakterier ha krypit in i rören, och det vill jag inte riskera att utsätta oss för vi är ju jäkligt måna om vår vattenhälsa. Så kopplar vi bara på den där. Så då väntar vi tills vi var här. Yes. Spola igen. Ska jag hålla den? Du kan få hålla den, så kan vi vattna blommorna lite. Ja. Likadant där. Vi sköljer igenom filtret om det har stått stilla. I Nordus har vi inte använt filtret på typ 4 dagar, va? Nej, precis. Vi har inte använt så mycket vatten, så att... Sköljer vi igenom ett par liter innan vi trycker in den i tanken. Jag tycker det är så jäkla smutt. Det är så nära. Ja, den är väldigt smidig faktiskt. Ja. Ja, men då kör vi då. Så Yes. kommer vi ha mycket vatten igen. Ja, vi var nästan helt tumma på vatten nu faktiskt. Jag var duscha och hade det gött igår också, så att det var läge att fylla på. Men vi hade ju ett litet läckage när vi fick bilen. Det testade vi redan det första vi gjorde när vi stod hemma på uppfarten i Luddan. Den där lilla tömningsventilen med en mikrofibertrasa runt om sig.
Där hade vi ett litet läckage, så att just nu så ser vi till att inte toppfylla. Så vi måste hela tiden ha koll på det där, så att det inte blir för mycket vatten, för att det liksom trycker upp genom den tätningen så vi får någon vattenskada eller någonting. Så vi håller en sån bit från toppen. Lite skvalp och sånt kan den ta, men när den är toppfylld, det blir ett jäkla tryck. Speciellt när sådana bilen rör sig såklart. Så länge man är medveten och har koll.